återigen på buss. Det är för att jag köpte en grej igår som är typ en tripod, vilket är en, så här ser det ut. Men en sån där grej. Och den gick sönder så alla 3 grejerna föll av. De här grejerna som är under som var en tripod. Men ni ser ju bilden här. Men problemet var att alla föll av. Så då åkte jag till Umeå Kjell & Company för att kolla ifall jag kan få en ny, för det är där jag köpte den. Typ köpte den, den kostar bara 150 spänn. Men jag åkte dit, tydligen hade de slut. Så sa de kanske åka till Avion. Så jag satt på en buss, åkte till Avion. Nu har jag varit på Avion. Och jag har fått en ny sån där. Och jag satt upp den på alltså, stolen. Så det blir så här. Men nu är jag på väg tillbaka och klockan är 11. Här är vad klockan är. 11. Men jag är på väg tillbaka och jag ska försöka hinna till 11:30 att hinna till min pappas jobb. Så på en halvtimme måste jag åka buss, ta min cykel och hinna till kontoret. Jag kanske hinner där, vi får se. Kommer tillbaka när jag är av bussen. Hörrni, nu är vi av bussen. Jag går åt fel håll. Jag är vid navet. Jag kan visa er vad jag är. Jag är vid navet. Där borta är navet. Och jag är på väg hit bort för att hämta min cykel. Sen ska jag cykla hem. Eller inte hem, jag ska till min pappas jobb. Och nu är klockan är 5 över, så jag har 25 minuter på mig. Men de sa att de skulle vänta. Men jag springer över en väg! Men de sa att de skulle vänta. Så jag hinner nog. Men jag kommer tillbaka när jag är på cykeln. Okej, så nu är vi på cykeln. Jag har satt upp den så att jag cyklar. Det känns som att jag kommer falla över. Men jag cyklar och filmar. Men jag kommer tillbaka när jag är på kontoret. Okej, nu är jag tillbaka. Jag hoppar av min cykel. Men nu är vi vid det stora universitetet. Därför ska vi äta. Jag vet inte om vi får filma det innan, jag tror inte det. Men jag kommer tillbaka efter maten. Där har jag jobbat med på morgonen. Vi är inne på min pappas kontor. Han har en ny stol. Kan vi se den? Så här ser den ut. Rätt cool. Och nu ska jag visa var han ska byta till kontor. Men jag kommer tillbaka vid maten. Det här kommer vara min pappas kontor när det är nymålat. Oj, det är större än det gamla, eller? Det är därför jag flyttar hit, för att jag får ett större. Luta ut mot väggen. Så nästa gång så kanske så sitter jag nog här. Det kommer vara ganska coolt. Okej, nu har vi ätit. Och jag ses snart. Du kan ju cykla Hörni, ut till Avion. direkt. Det gick sönder igen. Får åka dit igen. Yay. Okej, som ni vet så ska jag åka till Avion för att den här är sönder igen. Wow. Men problemet är att det kommer ha ganska länge. Men Marcus, min storebror, han har klivit upp och han är freaking hjälte. Go Marcus, han kan komma och hämta mig och skjutsa mig till Avion. Så han borde komma om ungefär 15 minuter. Oh my god, Marcus, du är hjälte. Ja, jag kommer tillbaka snart. Okej, jag ska göra maten, ska gå och lägga mig. Så jag tror det är slutet på vloggen, men ja, ses någon annan gång. Puss!